Multiplikation, det finns olika beteckningar på den som vi har satt. Ibland en punkt där, eller andra länder använder x. Så. Ibland även parentes kan man säga som multiplikation. Jag ska ge ett exempel, till exempel 3 multiplicerar med negativ 2. Senare när det är här negativa tal så kommer ni att förstå att man behöver inte skriva den punkten där. För att beteckna multiplikation, det räcker att man har eh, parentes då. Okej, okay. så i olika länder använder man en uh, antingen punkt eller x eller, eller kryss heter den, inte x, kryss, och sen eller parentes. Okej, okay. eh, multiplikation vi oftast kallar den för gånger. Gånger. Så vi kallar den för gånger. Och det, det verbet som vi använder vi kallar det multiplicera eller gångra. Kallas vi men det, det låter inte så bra med gångra. Men multiplicera, multiplicera är mycket bättre. Eh, dubbla är någonting att göra med med multiplikation. Fyrdubbla, eh, tredubbla har någonting att göra med multiplikation. Okej. Okay. Så till exempel nu då, jag har fem multiplicerar med åtta. Den här 5 och 8, de heter faktorer. Jätteviktigt att ni, kunde, att ni förstår att när vi pratar om addition och Subtraktion, då pratar vi om termer och sen när vi har multiplikation, det är inte termer, det är faktorer. Så om jag har en produkt, till exempel 40, till exempel, det finns olika sätt att faktorisera den. Så om jag har 40 och säger jag vilka faktorer som finns i den, så en av dem som ni kan hitta är 5 gånger 8 eller 10 multiplicerar med 4, det är också en faktor. Eh, faktorer, det här är faktorer. Så om ni kommer och om det är någon, eh, vilka faktorer har 40? Så pratar man multiplikation. Och svaret, svaret, Den här är svaret hela tiden heter produkt. Okej. Okay. Så när vi pratar om produkten, om vi vill skilja eller sätta isär produkterna eller produkten då hittar vi faktorer. Så till exempel 10 så hittar vi faktorer på den. Då har vi 10 och 1, vi har 5 och 2, uh, det är en faktor. Och sen motsatsen till, till uh, multiplikation så hittar vi produkten eller ja, produkten. Motsatsen till produkten så hittar vi faktura. Okej, okay. det tar vi nästa. Den heter division. Division. Och det finns olika sätt att beteckna den. I, i Sverige så använder vi den här. Eh, sträck med två punkter eller vi använder den här. Bara sträck, eh, Men på an, eh, andra länder så använder de den här som man kallas för liggande stolen. Men det spelar ingen roll vad ni använder det är samma princip. Jag vill bara berätta att det finns olika sätt att, att beteckna eh, division Verbet som vi använder när vi pratar om division så kallas vi för dividera. Så vi dividerar, vi adderar när vi pratar om addition, vi subtraherar när vi pratar om subtraktion, vi multiplicerar när vi pratar om multiplikation, vi dividerar när vi pratar om division. Så dividera, det finns, det finns äh, ordet som vi hör ibland delat med Sen dela på. Jag har inte förstått riktigt vad är skillnaden, men det är samma. Jag ska prata med några. Jag har kommit på nu att jag kanske måste prata om detta. Okej, okay, så till exempel jag har 40 Dividera med 5. Så, så har man den här uppe här heter täljaren. och här är det nämnare. Det är exakt samma när vi kommer att prata om bråktal sen, så pratar vi också med täljare och nämnare. Så 40 dividerat med 5, även på den här beteckningen kallar vi fortfarande 40 som täljaren, 5 som nämnaren. Och den svaret, är svaret till exempel 8 där nu då, den här 8 kallas vi för kvot. Okej, okay, så jag hoppas att ni, ni lär er lite grann om fyra räknesätt. Ska vi titta på de exempel som ni har i er bok. Till exempel ska vara 11 11, 11 01, är en bok. Exakt samma, jag ska bara läsa. Antalet kvinnor i Sverige den 30 juni 2010 var 4 706 622. Skriv talet. 4 miljoner, vi skulle skriva den ja. Så 4 miljoner, det här A här. 4 miljoner. Det är jobbigt att göra, men 4 miljoner. 700 Nej 700 700 6 Nej, det blev engelska. Detta. Så det gick sådär allting så att det blev bättre. 7. Hundra sex tusen Därför är värdet... Hundra sex tusen. Sex hundra sexhundra tjugotvå. Tjugotvå Alltså fyra miljoner 706 622 d Vilket värde har de två sexorna? Alltså de två sexorna. Den första första sexan har 600 och den andra har 6000. Okej, okay, så 612 är det och 6000 1102 ger två olika exempel på en addition av tre tal där summan är 1200. Så summan ska vara 1200. Så det finns olika sätt. Om ni vill ha 400 plus 400 addera med 400 vi ska inte använda ordet plus. Då är det summan av den här, Är 1, Vill ni använda något annat, 600, addera med 200, addera med 200, det är också okej. Okay. Vill ni använda 900, addera med 200, addera med 100, det är också okej. Okay. Det finns oändligt eh, många sätt att svara på den frågan. En multiplikation av två tal eh, där produkten är 1200. Så 1200 också men produkten är, det är produkten så vi ska leta efter faktorer. två faktorer bara. Därför två tal. Här är det tre termer. Därför det är, tre tal, är det tre tal istället. 600 multiplicerar med 2. Det är redan 1200. 400 multiplicerat med 3. man ända. 300 multiplicerat med 4. Det finns olika sätt som ni, som ni kan använda. Okej. Okay? Mm? Ni kan leta efter vad ni, vad ni vill. Eh, och sedan 10 eh, minuter. Nu. Sedan i min nästa, så börjar jag med 11.03, så välkommen på att titta på uppgifterna också. Ha det gott!